Våren 2017 började med att vi rev vår befintliga matsäckstuga. Den byggdes en gång som uthyrning och därefter blev det matsäckstuga. Tiden sprang ifrån den och den låg nu mitt på vårt blivande torg. Mitt gränsen mellan barmark och snö, så helt fel i placeringen med våra nya byggnader runt omkring. Samtidigt började vi dagen efter vi stängde med grundarbete för en ny matsäckstuga. Den nya matsäckstugan kommer att bli stor. Det blir 1200 kvadratmeter i två plan, så 600 per plan. Men i det här huset så kommer vi inrymma många viktiga funktioner. Två kiosker, en på vardera plan. Många toaletter på båda planen och även ombytesmöjlighet. En stor efterfrågan vi har haft det är att låsa in värdesaker. Och det har vi nu skapat en bemannad garderob där man kan låsa in det man vill förvara inlåst. Vi kommer även i samma del där ha en garderob för att man kan förvara skidorna. Och idag så kommer vi få taket tätt på huset. Därefter har vi några veckors semester. Och i höst så fortsätter all inredning, så kommer det såklart till vintern 17-18. Fantastiskt skönt att få igen det här, så därför blir det ett bakdagsfest. Kransen är uppe. Kransen är uppe och här är lite smörgåstårta, så finns det öl och damerna först.